Hallo, slægtmund. Nu går den altså ikke længere. Jösses din tok. Nu är spelet slut. Du din fjott. Nu är ju spelet slut. Senkin tunari. Peli on päättynyt. Hallo, slægtmund. Nu går den altså ikke længere. Hallå slarvpelle. Det var allt för den här gången. Hallå din slabbadask. Nu är det alltså slut. Heippa höhlät. Siinä kaikki tällä kertaa. Så er det slut, Rut. Jo, altså. Så må vi bare prøve igen. Det är slut, Frut. Synd. Men vi får försöka igen. Så är det slut, Rut. Då får vi bara pröva igen. Pieleen meni, Rut. Harmi paikka. Pitää yrittää uudestaan.